Hej och välkommen till den här kursen som handlar om förflyttningar med personlyft. I den här kursen kommer vi att fokusera hur du praktiskt arbetar med personlyft i din vardag. Det finns många olika lyftar och selar och vi kommer gå igenom hur de fungerar och hur man sätter på en sele och hur man tar av en sele. Och utbildningen riktar sig till dig som kanske är ny i arbetet eller som har arbetat länge men känner att man vill få lite påfyllning eller inspiration för sitt vardagliga arbete.